liten match här på Mikasa Challenge. Ja. Hur känns det att vara här? Alltså det är så sjukt kul. Det här är alltså det bästa som finns, att åka ner med kompisen och börja spela match på riktigt. Det är absolut det bästa som finns. Vad är det som är så kul med att vara här då? Jag vet inte, alltså bara för att spela volleyboll med våra kompisar. Det är alltså absolut bästa. De tycker det är toppen. Vi har 5 lag med här totalt och mitt lag har varit med och spelat U17 SM. Så de har varit med en gång innan och vet lite det här med turneringar och så. Annars har vi inte varit runt så mycket. Så att, det är stort för dem. De har längtat i, sen jag sa att vi skulle åka. Så. Det är fantastiskt. Härligt event med massor av barn och massor av ledare och mycket god stämning mellan alla. Oerhört kul.